Jag tror inte det faktiskt. Jag tror att det här är rätt så knepigt. Vad är kvaliteten där, Arne, tycker du? På den isen? Ja, den där isen. Ja, den var jättebra. Perfekt att öva sig på. Du sa oj väldigt många gånger. Vad tyder det på? Det tyder att den var väldigt ojämn. Det syntes inte att den var så ojämn från ytan, så att säga. Det kändes bara med piken.